Lagret håller. Lagret utvecklas plus 43. Det går mycket bättre. Jag tror att han har. Nej, tacket Karl-Nagel. Det är ingenting i utdelningen. Är det ingenting i Igor Magdalena. Centro ut med det. Enkelste i centrum. Nåta tunkar, högt tunkar. Framför ansiktet med handen. Jobba in din vänster arm. Framför honom, ja. Kick in den. Tunkar centrum lika. Vad gör vi, Gens? Ingenting, Gens. Kom, centrum. Låter, styr och kommer. Äkki gripa inni, äkki gripa inni. Sintri, äkki gripa inni. Och fjärg stöjt minus, det är äkki gripa inni gallan. Ja, och så finns det ben emellan Gens, eller hela vägen runt. Och finns det under honom. Ta tillbaka in! Fortsätt runt och en stund bäsken och kasta av honom. Rifas Gens, gå tillbaka till ringen om du behöver. Så tryck in, ja och så på den Gens. Gottur! Sintri, vält här! Vilket ordens kraft! Vilket ordens kraft! Very bad sportmanship! Ingenting, Gens! Gens, fötterna! Hon får ett jobb, Gens! Halva tiden, Gens! Halva tiden! Kom igen, Gens! Ingenting! Yes, that's all! Vem, Gens? Kom, men hur? Gens, bort med armen, Gens! Kryp till puxen där, kryp till puxen där! Kryp till puxen där! Ingenting! Ingenting! Ja, och Hanna! Aldrig! Yeah! Helt där, Sintri! Bra jobbat, Gens! Bra jobbat, Gens! Yes. Yeah.